Du kanske vill informera om att användande av pyrotekniska pjäser är förbjudet enligt ordningslagen. Thank you.
Thank you.
av illegal pyroteknik är förenat med risk för allvarliga personskador och är strängt förbjudet på våra arenor. Om användandet av illegal pyroteknik fortsätter kommer matchen åter att stoppas och kan komma att avbrytas helt. Disciplinära och straffrättsliga åtgärder kan komma att vidtas mot inblandade personer och föreningar. Vänligen respektera förbudet mot pyroteknik så att matchen kan fortsätta. Tack för visad Zeno. Thank you.
byte i Sirius. Utgår nummer 6, gör in i kamp, så inkommer nummer 32, Haron Ibrahim. Och utgår också nummer 19, Melker Heider, och inkommer nummer 22, Andrea Alsara. Big Yaya Kelly for the body.
Vi säljer oss nog bara. أورو كرام جم. صوري أهو كرام جم. صورة صورة. Yeah.
شو جايبين لو جايبين دوري فريا حاله لا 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 تاسع مدري عاشر مو دامي هيك Är det video nu? Ja, det är en liten fräckis ju. Köpte du det? Kom igen. Han gjorde det här.